Ner mot Tungelsta. Ja, vad ljudet på den här skulterplåten. Jag tror jag spelar på. Vet du vilken musik det där då? 36 är där borta. Den där. Det gjorde inte ännu med va? 36. Så tycker inte det låter lite kul Jesper? Ja. Nu är ganska Årstabussen var framme Jesper står nu egentligen på Årstabussen. Och så står nu på den egentligen. Här vinner jag miljöbussen. Ja, just det. Den kommer få se med filma 201 också. Jag kommer filma bussintjänsten också. Jag började åka fram så kommer jag ha med och filma den också. Jippi! Alla jublar. Ja, det. Nej, gör bara jublar allihop. Jag skojar med dig. Yes. Vadå yes? Jag åker 201 fram. En busskändisen som jag kallar den. Jag filmar den så otroligt mycket. Och på de här kallingarna. Det var till Bove. Nu ska jag åka en fram där borta. Nu kommer den här. Jag kollar hit så fanns jag den. Ja, där är den. Snygga konstiga bussen. Där borta har vi någon, jag vet inte, 52-6. Va? Så det här är ungefär så här måste vi göra. Kolla hur många som ska gå på bussen Jesper. Oj. Jesper, nu står det nästa buss, Vegabuss som kommer ofta om 9 minuter eller vad det står. Eller 9 sekunder som det heter. Då kommer den förutbildningen igen Jesper. Bakom dig. Är de inte klara med förutbildningen? Är de inte klara här än? Det är den där 5296. Som ni kanske känner till. Alltså, det var mycket jag gillar att förutbilda sig. Ja, nu kör förbi 1201. Vad färdigt han för nu då? Oj, kolla. Nu titta på honom där två. Kolla hon ser. Ja, han ska 835, ska han 526 kör Jesper. Konstigt. Det var inte vad som hände med bussen. För först så såg det 875 på den. Sen skjuter de till trafik igen. Ja, tycker jag. Har du? Som alltså lämnar platsen där bussen. Åker den igen. Den är lite skum den där bussen tycker jag. Nu blinkar den runt igen Jesper. Det är väl bra? Det lät som det knäckte benet. Jag? Ja, har du det? Fan, det är på att du knäcka nacken för då blir det bara komma konstigt. Blir den? Han blir riktigt förvånad när han ser kameran. Ja. Det var många som förutbildade sig efter killen. Okej, du säger så här. Jesper och jag säger puss, skitknark, hej.